Oskar Karlsson, en vinst mot Vita Hästen här borta i Norrköping. Vad tänker du just nu? För jävla skönt bara. Det var väl värd den här vinsten och det känns så jävla underbart. Hur skulle du beskriva den här matchen? Vi gör en riktigt bra första period, kommer ut och kör som vi kör mot Malmö, det är hur bra som helst. Kommer ut i andra perioden och vi börjar tumma på lite saker, slarvar och blir lite uppstressade och de får ett mål och sen hela perioden känns lite som att vi håller på att slarva lite, men vi höjer upp ett lite i slutet ändå. Sen kommer vi ut i tredje och tycker ändå att vi krigar på bra och offrar oss och bra fart och så. Men de får in 2-2 målet och det är väl inte så mycket att säga, men jag tycker att det är en klockren utvisning innan på Kalle Berglund. Vi krigar på och får ett powerplay och ytterligare trycker upp en och sen avgör Joel med ett jävla snyggt mål. Ja, vad säger du om det, att han fick göra den i tom målbur? Det är helt sjukt. Jag har aldrig varit med om det. Man har hört det någon gång, men aldrig sett det i verkligheten. Det är för jävla skönt. Nu är halva säsongen spelad. Vad tycker du om din egen insats så här långt? Det har väl varit lite upp och ner som det har varit för laget, tycker jag. Men helt okej. Okay. Många matcher tycker jag har spelat rätt så bra. Sen har det varit några dippar så där också. Men det är första året i Allsvenskan och det kommer väl dippar vissa matcher. Men jag tycker jag har hittat en jämn nivå just nu. Hur mycket skiljer det från, du spelade i Vimmerby division 1 i fjol, hur mycket skiljer det mellan serierna? Det går lite snabbare överallt på banan och lite skickligare spelare. Varje misstag straffar sig ju betydligt hårdare här än vad det gör i division 1 på så sätt. Hur bra trivs du i BIK Karlskoga? Jag trivs hur bra som helst. Ett jävla gött gäng och speciellt när vi får vinna såna här matcher så är det hur bra som helst. Vad tycker du om tårullen? Ja, det är hur bra som helst. Är det en bra ritual? Ja, jag gillar det. Nu laddar vi om för Almtuna borta på lördag. Vad tror du att ni kommer säga inför den matchen? Men det är väl samma som inför den här matchen. Att vi måste komma ut med samma fart och samma attityd som vi gör idag. Och inte tumma på småsaker och spela enkelt och samma fart.